Ja, jag tycker att det är väldigt viktigt att vi har utbildningar för hela landet och att vi utnyttjar den potential för kompetensuppbyggnad som finns i vår hemmaregion Norrbotten och norra Västerbotten, som ju är enormt stor, faktiskt lite större än England. Och där ekonomin idag går för högvarv, så finns det ett enormt behov av kompetent arbetskraft, och det ska vi göra vårt bästa för att tillfredsställa. Hur ser behovet ut av utbildning i norra regionen? Det är många branscher som expanderar just nu. Jag nämnde ju gruvindustrin, och det är kanske den mest påtagliga. Men det byggs en väldig massa vindkraftverk till exempel. Det byggs serverhallar för datalagring. Det sker expansion inom turistsektorn, så det är väldigt många sektorer som går bra och expanderar och har behov av arbetskraft i dagsläget. Hur ser samarbetet ut mellan Luleå och Skellefteå? Kommer ni krypa varandra närmare, tror du? Vi har en väldigt väl utvecklad relation mellan Luleå tekniska universitet och Skellefteå. Jag träffar kommunalrådet och kommunchefen 2 gånger om året för att ha en dialog om vad det finns för problem, vad det finns för möjligheter, vad det finns för behov. Och så försöker vi gemensamt hitta lösningar som tillfredsställer de behoven. Kommer vi få se ett närmare samarbete, tror du? Det tror jag. Vi har närmat oss hela tiden. Vi är väldigt nära, men vi kan bli än mer intima än vad vi är idag. Hur kommer det sig att Skellefteå och Luleå kryper varandra närmare? Det är ju väldigt nära mellan Luleå och Skellefteå. Det är ganska lika. Jag brukar säga det att det enda som lyser upp vägen mellan Skellefteå och Umeå, det är blixtarna från alla fartkamerorna. Det går betydligt snabbare att ta sig upp till Luleå. Vad tycker du att du har lärt dig av dagen som sådan? Jag tycker att det är en intressant diskussion som vi har haft som pekar på det som jag kanske egentligen redan visste. Att det behövs starkare incitament, politiska sådana, ekonomiska sådana för lärosätena, för att fortsätta kompetensutvecklingen i hela landet. Vad är det som brister nu, skulle du säga? Nu är det i huvudsak så att det som prioriteras är programutbildningar i campusmiljö. Vi har åsidosatt lite grann både fortbildningar och utlagda utbildningar.